Ett regn av stora stenar föll ned över kubalfabriken i Sundsvall och stoppade tågtrafiken på Ostkustbanan. En misslyckad sprängning i samband med E4-bygget var orsaken. Ingen person kom till skada, men nu ska händelsen polisutredas. Det var dessutom andra gången inom ett år som en sprängning gick snett. Det fanns kvar gammalt sprängmedel i hål när man hade sprängt längre upp då. Nu var det egentligen en liten sprängning här i botten då för ett brostöd. Men då antändes även det gamla sprängmedlet så att det får iväg mer stenar högre upp som man inte hade räknat med. Det känns ju väldigt obehagligt att det händer för andra gången också. Det känns inte bra.